Den som fick sämst kritik är ju Astrid. Jag tyckte det var för mycket. Alltså, jag tyckte det var en avrättning ungefär. Alltså, det var för mycket. Alltså, jag brukar vara jättepositiv och jätteschysst mot mig själv. Verkligen. Och efter lejonplåtningen så var jag jätteglad och bara, woho, det gick jättebra. Men sen så fick jag ju jättehård kritik. Min bild var dålig. Alltså, Astrid, Astrid, Astrid. Man ser dem framför sig så är Astrid en av mina favoriter. Mm. Men på den här bilden, då, jag förstår ingenting. Jag tycker hon så här, hennes kropp ser inte bra ut. Inget uttryck, ingenting liksom. Jag vet inte hur hon tänkte, att vad för slags bild hon ville göra. Alltså, jag är så arg på mig själv för att det var en så jävla dålig bild. Ja. Nej, det var inte. Som det verkar så är Jennifer väldigt osäker på om hon ska åka ut eller inte. Hon säger att hon redan ska packa väskan och så att jag vet inte riktigt. Hon är väldigt osäker. Men det är så mycket som hänger på spel. Det här är mitt allt. Liksom. Det här är verkligen någonting som jag verkligen vill. Och jag hoppas och ber till Gud att Jonas och Karo och Nina ser någonting i mig. Ja, alltså Jennifer, jag tycker när man ser henne så här också, jag tycker att hon ser cool ut. Så cool. Men sen fattar jag inte grejen, så fort hon kommer framför kameran så blundar hon. Jag fattar, bara öppna ögonen liksom. Hon skulle kunna fått så många bra bilder på den här plåtningen om hon bara hade ansträngt sitt ansikte lite eller haft ögonen öppna. Hon ser nästan lite elak ut på bilden. Jätteelaka ögon. Jag tycker sur. Inte... Ja, det går lite...